Hej! Trevligt att du beslöt dig för att lära dig mera om datasäkerhet. Materialet är sammanställt av Samu Hockanen och Peter Alros. Det är ingen lätt sak att upprätthålla datasäkerhet då man tittar på följande siffror. Vasa stad har en personal på ungefär 3400 personer och alla använder IT-tjänster på ett sätt eller annat. Antingen har man telefon, dator eller både och. Vasastad betjänar också sina invånare som är cirka 67 000 till antalet. Och fastigheternas areal uppgår till nästan 400 000 kvadratmeter. Och i största delen av dessa så finns nät av olika slag. Antingen är det trådlöst eller trådnät. Det finns sammanlagt 14 000 datorer och ungefär hälften så många mobila apparater. Det finns ytterligare 500 olika IT-system som används av Vasastads anställda eller invånare. Så det är en stor bred palett med olika IT-system och vars datasäkerhet måste garanteras. Datasäkerhet kan upplevas som tjatigt, att man går på om det i onödan, för ingenting har ju hänt. Och det stämmer. Det är ju bra så länge ingenting har hänt. Men det finns nog orter där det har hänt saker och ting. Ett exempel är från Grankulla. Och det var utan e-posttjänster i en vecka efter ett intrång. Okända hade kommit över olika e-postkonton och sett till att e-postsystemet var satt ur spel. Onödigt att säga att det blev stora kostnader efter att personalen är oförmögen att utföra en stor del av sina uppgifter då det mest elementära är satt ur spel. Vid Savonia yrkeshögskolan så hade också skett ett intrång. Och där hade man låst information, man hade alltså krypterat filer och krävt pengar för att öppna de här filerna. Det senaste var i Sankt Mikkel och där hade man upptäckt att studerandens konton hade använts utomlands. Det hade alltså okända hade kommit över vanliga e-postkonton med lösenord och dessa hade då använts från andra länder till att bland annat skicka skräppost. Det hade då förstås lett till att städningsarbeten och ytterligare åtgärder hade krävts för att fortsätta med normal verksamhet. Största delen av inbrotten och hackerförsöken kommer via skadlig e-post. Skadlig e-post betyder det att det finns länkar eller bilagor som gör saker som du inte tror att det gör. Det är alltså maskerat till att göra någonting annat. Hur ska man identifiera skadlig e-post? Då kanske lättaste är att om du får ett meddelande där någonting är väldigt brådskande och viktigt, du uppmanas att göra någonting så fort som möjligt, helst utan att fråga någon annan. Så det är det säkraste och bästa sättet för en okänd att komma in i ett system. Om det är någonting du måste göra med nätbanken eller försäkringsbolaget eller PayPal
eller någonting annat, gå då till den tjänstens webbsida. Öppna browsern, skriv in och logga in och kolla om det faktiskt är någonting farligt. För om det är någonting farligt så du kommer absolut att hitta det i den tjänsten. Men faktum är att allvarliga saker meddelas om genom att tjänsteproducenten, då nätbanken eller försäkringsbolaget, de uppmanar dig att logga in på tjänsten och läsa det viktiga. De skriver aldrig ut det i ett mejl. Ett annat typiskt exempel är att det finns en brådskande faktura och det ser ut att komma från någon från jobbet. Och det är igen väldigt skyndsamt och det är oftast då från en överordnad som begär att du hastigt ser till att fakturan betalas. Och denna faktura är ju sällan då en riktig utan de pengarna åker rakt ut till de kriminellas bankkonton som finns utskrivet på fakturan. Mail från support är också vanligt och kanske ett typexempel är att man begär dig att klicka på en länk eller logga in för att frigöra minne i ditt mailkonto. Sånt behöver man inte logga in på. Skulle det faktiskt vara så att det är brist på utrymme någonstans så då är det rätt illa ställt och du kan inte åtgärda det genom att logga in på något vis. Syfte här är ju att de tar tillvara ditt kontonamn och lösenord och kan använda det för egna syften. Så alltid då det är jättebrott, det är akut, du ska hastigt göra någonting, då är det risk att det är skadlig e-post, att det är oärliga avsikter. Och om du misstänker du har fått ett dylikt mail, då ska du meddela servicedesk på Tiera. Har du klickat öppna några bilagor, så då är det bäst att du kontaktar dem omedelbart. För då finns det ännu en chans att stoppa innan det sprider sig över hela nätverket. Här ser vi resultatet av ett hackat mail. Mailet här så är inte speciellt förtroendeingivande. Men ursprunget kommer från någon inom Vamias personal som har rätt att skicka ett mejl till hela Vamias personal. Det är alltså ingenting som har skickats utifrån utan det är en anställds mejlkonto som har använts av brottslingar. Här har vi ett exempel på fakturasvindleri. Och det här ser ut att ha kommit från TC Botnia. Det är en faktura som borde åtgärdas så fort som möjligt. Men länken i mejlet så kan vi se genom att sätta pilen på länken. Inte klicka utan bara sätta pilen ovanpå. Beroende på browser så ser vi målet för länken antingen i en ruta som här på bild eller i statusraden som finns längst ner på browserfönstret. Här ser vi att länken leder till sites.google.com och det är någonting som TC definitivt inte använder och verkligen inte för någonting konfidentiellt. Så kolla alltid länken på följande sätt. Sätt pilen ovanför länken och kolla vart leder länken på riktigt. Krypterad e-post innebär det att själva e-postmeddelandet det
kommer inte ner i din e-postlåda som helhet och kan därför inte heller snappas upp därifrån eller skickas vidare. Utan en krypterad e-post så betyder det att då du får meddelande så är det lite som om du bara skulle få kuvertet. Och varje gång du vill läsa det här meddelandet så måste du öppna kuvertet och innehållet kommer då från postkontoret varje gång. Alltså inte så att meddelande laddas ner till din dator och att den finns där. Det här hindrar det att den i misstag kommer på villovägar, att den i misstag skickas till personer som inte ska behöva läsa det och som inte ska få läsa det. Vi har ju alltid skrivit mottagarna i ett mejl i mottagarfältet och med den påföljden att alla ser alla som får samma mejl. På grund av GDPR så borde vi sluta med det och orsaken är ju ganska tydlig. Det finns säkert väldigt ofta sådana mejl som inte alla ska se vem annan som får det. Vi kan ta ett exempel där det finns föräldrar som har begärt om bidrag för sina elever till exempel. Det kan handla om löss eller fotsvamp eller någonting annat som är inte så trevligt ifall det skulle komma ut till allas kännedom. Så på grund av alla de här sakerna så alltid då vi skickar e-post till fler än bara en så ska vi använda hemlig kopia. BCC, Blind Carbon Copy, är det på engelska. Det finns en annan aspekt här också. Och det gäller spam. Vi har alla fått spam. Det betyder att e-postadressen vi har, den har hamnat ut någonstans, kommit på villovägar och finns med på en lista som används då man skickar ut spam till hundratusentals människor. Ett sätt att få tag på de här mailadresserna så är ju att det räcker att någon har ett skadeprogram i datorn eller telefonen som skickar dylika mail till mottagare som plockar upp dessa mailadresser. Så vad vi än gör, alltid då vi skickar till fler än en person, så lägg det i hemlig kopia. Det finns tillfällen då det är viktigt att alla i personalen vet vem alla som har fått. Men då rekommenderas att du skriver i mejlet, alltså i själva meddelandet, skriver du det här meddelandet går till personalen eller det här går till Skrinskoklubbens styrelsemedlemmar eller på annat vis ger man till känna vem som är mottagarna utan att ändå direkt använda e-postadresser som är personuppgifter. Under rådande omständigheter hösten 2022 och allt som sker i världen finns det ett stort antal intrång från utlandet. Av den orsaken så har alla inloggningsförsök som kommer utanför Norden blockerats så att vi på det viset kan minska riskerna för att främmande parter lyckas komma in i våra system. Det i sin tur leder till det att om du är på väg utomlands och att du vill använda 365-tjänsterna där, då behöver du gå in på servicedesk och meddela vart du är på väg och hur länge du ska vara borta. Efter det här kan du använda
365-tjänsterna även utanför Norden. Många distansjobbar och det är givetvis också viktigt att tänka på datahygienen då du har dina arbetsredskap hemma. Lika lite som man ger lösenord åt okända så ger man det inte heller åt kända i familjen, utan lösenordet är enbart ditt eget. Ingen ska ha rätt att begära ditt lösenord, vare sig till datorn eller till någon annan tjänst. Då du lämnar datorn så är det ju också viktigt att du låser skärmen med Windows och L-knappen på tangentbordet. Global Protect är någonting du bör använda. Och det som det gör är att den skapar en krypterad tunnel så att all din trafik går via arbetsplatsen. Det gör att datatrafiken är mer skyddad. Det gör också det att du kan använda resurser som finns på arbetsplatsen via ditt hemmanät. Dock är det viktigt att inte använda Global Protect i onödan eftersom det belastar nätet. Och till exempel att se på olympiska spel via Global Protect så gör att stadens nät belastas så mycket att många funktioner kanske inte fungerar så väldigt bra. Den fysiska säkerheten är också väldigt viktig. Vi lämnar ju givetvis inga papper framme. Vi lämnar inte skärmen öppen med känslig information utan låser den med Windows L, tangentkombinationen. Är vi på arbetsplatsen så är det av största vikt att vi håller dörrarna stängda. Att vi ser till att gäster hålls under uppsikt. Om en utomstående person har tillgång till din dator under 5 sekunder så kan en person ha med sig en liten USB-bit som hen kan lägga mellan tangentbordet och datorn. Och det är väldigt liten sannolikhet att du upptäcker den förutom om du bara har en lös bärbar datorn som inte sitter i en dockningsstation. Den här lilla USB-biten, den registrerar alla tangenttryckningar som kommer från tangentbordet till datorn. Och det säger sig självt att med en sådan liten manik så kunde man få tag på väldigt mycket information. Det finns både sådana USB-bitar som sparar ett minne och att man måste hämta den här USB-biten senare. Eller så är det en trådlös variant att man kan på en viss avstånd följa i realtid med vad offret skriver på sin tangentbord. Det är alltså väldigt viktigt att se till att datorn hålls under uppsikt, att inga främmande personer kommer åt den. Bilden är dessvärre inte arrangerad. En dator som har varit i bruk och lämnades in för att tas bort ur systemet hade kvar lappen med användarnamn och lösenord fasttejpad på en fin hjärtlapp. Och så här får det ju givetvis inte vara. Men vi går till 8 tips för bättre lösenord. Ju längre ett lösenord är, desto säkrare. Lösenord kan knäckas på 2 olika sätt. Antingen maskinellt, att man har ett datorprogram som testar kända ord, olika kombinationer och gör det i jättesnabb takt. Det andra är den mänskliga faktorn som vi såg här på bilden nyss. Att det är vi som slarvar, det är vi som gör det lätt för andra att gissa. Och ju längre ett lösenord, desto längre blir det för den här automatiska botten att gissa sig fram eller räkna ut ditt lösenord.
Ett bra lösenord är någonting som du kommer ihåg själv, men som är väldigt svår för andra att gissa. Och då kommer vi till punkt 3. En hel mening är ett bra lösenord. Det är lätt för dig att komma ihåg ett långt lösenord, men då ska du förstås hitta på en sån mening som andra inte kan gissa sig till. Och det kan då kanske vara en hemlighet som du har burit med dig under en längre tid, och på det viset så gör du ju att du inte ens i misstag lockas att låna ditt lösenord åt någon. Som fjärde punkt, använd stora bokstäver och specialmärken varvat med små bokstäver. Och använd till exempel smileys eller byt ut A-bokstaven mot en 4 eller B mot en 8. Som femte punkt, man kan använda sig av stavfel och till och med dialekt. Skriver du någonting på dialekt så betyder det att de här bottarna som ska försöka testa olika kombinationer kommer aldrig att ens testa dialektala ord. Du bör använda unika lösenord till alla tjänster. Du ska alltså inte ha samma lösenord till viktiga faktureringsprogram som till sajter på nätet där man diskuterar svampar eller knyppling eller cykling. Däremot så kan man hitta på en kombination så att man har en del är samma för alla tjänster, men du gör dem unika beroende på var du använder lösenordet. Det är särskilt viktigt att satsa på bra lösenord på sådana konton som du använder som återställning. Om vi tar PayPal som ett exempel. PayPal är kopplat till ett kreditkort, så det handlar om reda pengar. Om det är så att någon vill komma åt mitt PayPal-konto, så går det till på det sättet att de försöker hacka mitt Gmail-konto i det fall att de vet att jag har Gmail, men det är rätt vanligt att man använder Gmail. Lyckas de hacka mitt Gmail-konto så använder de mitt Gmail-lösenord för att försöka logga in på PayPal och klickar då genast på att lösenordet har kommit bort och vill ersätta det med ett nytt. Och det nya lösenordet skickas till Gmail-adressen. Och de som har hackat in på din återställnings-Gmail så kommer ju att kunna byta ut PayPal lösenordet, och efter det så är det svårt att göra riktigt någonting. Det tar tid och mycket pengar har hunnit gå till spillo. Så de konton som du använder som återställning, använd allra helst multifaktorautentisering. Det vill säga att man måste använda sig av två olika sätt. Och det ena är vanlig lösenord, och det andra är då oftast en telefon till vilken du får ett SMS-meddelande. Alltså då du loggar in med en ny browser till exempel Gmail, så använder du först lösenordet, och om det är rätt så kommer en kod till din telefon, och först efter det kommer du in på ditt Gmail-konto. Och det gör ju då givetvis att det blir väldigt, väldigt svårt för en hackare att komma åt ditt konto och göra annan skada. Sist, ingen frågar efter ditt lösenord. Ingen ska fråga efter ditt lösenord. Och du ska definitivt aldrig berätta ditt lösenord åt någon. Hur ser då ett säkert lösenord ut? Som tidigare sagt, använd inte helt samma lösenord i olika tjänster,
Men du kan nog ha en gemensam del som du sedan gör unik med en ändelse. Lösenordet ska vara långt. Vid Vasa stad så rekommenderas minst 12 bokstäver. Har du bra logik så kommer du själv bra ihåg lösenordet. Själv brukar jag använda av stam och suffix där stammen är densamma, men för olika tjänster har jag då en ändelse som namnges enligt tjänstens namn. Man kan som sagt använda dialekt och då har vi här ett exempel som är synnerligen svårt för någon annan att komma på. Här var han det Jukkas Mats Trysko som brann i 1977. Vill du inte skriva ut hela meningen, tycker att det är för långt, så kan man ju ta första bokstäverna HV, HJMTSB 1977. Och om det är ett konto jag använder vid Vasa stad så lägger jag VA på slutet eller i mitten eller i början. Jag kan också använda VS eller VSA och samma med Facebook. Där kan jag använda FA eller FB eller precis någonting annat som jag vill använda där. Men det är din egen logik som gör att det blir lätt att skapa och att underhålla och att komma ihåg alla lösenord. Sociala medier är ju inte direkt någonting som finns på vår arbetsbild, men vi använder sociala medier i alla fall och därför utgör det en del av datasäkerheten eller den här datasäkerhetshygienen. Alla har vi sitt lotterisidor och det är möjligt att du har deltagit i lotterier av kaffepaket, lyxbilar, husvagnar och så vidare. Ingen vinner ju någonting. Det finns inget företag som ligger bakom dessa lotterier, till exempel Kahvin Ystävät som i långa tider lottat ut ett som annat. Så det är bara ett påhittat namn för en grupp utan några som helst resurser. Men varför skapas dessa sidor? Varför uppmanar någon dig att gilla, att skriva någonting på väggen? Orsaken är den att det är du som är varan som kommer att säljas. Dessa grupper med tusentals användare kan vara värdefulla för någon som söker en Facebook-sida och vill föra fram sin sak. Det är alltså väldigt enkelt att någon som köper den här gruppen ändrar namn från någonting oskyldigt till vi som stöder kriget mot Ukraina. Och då är det inte längre så roligt att vara en som gillar en sådan sida. Då du går in i en dylik sida kan upprätthållaren sälja dina informationsuppgifter åt utomstående för marknadsföring eller liknande syften. Vanligtvis lottas ut saker som är enbart en bråkdel av det du kan se vid dessa fake-lotterier. Aldrig har bilar lottats ut. Du har på din höjd fått en bil för veckoslutet. Och här gäller den gamla goda sanningen. Om någonting verkar vara för bra för att vara sant, så då är det just det. Det är inte sant. Vi har säkert alla haft en Facebook-vän som meddelat om att hen gjort en ny profil eftersom hen glömt bort sitt lösenord. Nu är det kanske inte så vanligt att man glömmer bort sitt lösenord eftersom man brukar spara den i browsern. Så vad kan det handla om? Själv är jag administratör för en löpgrupp. En administrator kollar alltid nya medlemmar. I en löpgrupp så brukar medlemmarna
vara av en viss typ och en hastig koll på profilen så avslöjar fort om det är faktiskt den som brukar löpa eller inte. Nu var det då en person som föll riktigt rejält utanför den normala gruppen och vid närmare koll så såg jag att det fanns två profiler med identisk namn och identiska vänner. Förutom att den äldre profilen hade en vän mera. Och den ena extra vännen i den gamla profilen var en kille som hette Igor. Och på basen av hans Instagram-konto så gjorde han värnplikt i Ryssland. Av allt att döma verkar det så att offrets Facebook-konto har blivit hackat av Igor. Igor har bytt ut lösenordet och offret har inte längre kommit in på sitt Facebook-konto. Igor har dock blivit kvar, använt offrets konto och med hjälp av det följt med vad offrens vänner håller på med. Och försökt ansluta sig till nya grupper, såsom denna löpgrupp. Då jag senare började följa med dessa konton såg jag att det nyskapade konto det innehöll helt normala inlägg. Det var musikvideor som delades och vänner som kommenterade normala saker. Medan det äldre konto som nu innehas av Igor, det var fyllt av turkiska videor. Det var också ett påhittat konto som på finska berättade hur strålande roligt och härligt det var att ha träffat innehavaren till det här konto. Så ett gott råd är att om din vän meddelar att hens konto inte är i användning längre så ta bort det från din vänlista. Om du inte vill riskera att det är någon utomstående som följer med dina förehavanden på Facebook. Det har varit rätt enkelt och smärtfritt att önska sig nya appar till paddar och att användas med barnen. Men GDPR gör att vi är tvungna att se till barnens dataskydd. Och av den orsaken så måste vissa steg genomföras innan vi kan ta en ny app i bruk. Det första som sker är att vi får en förfrågan och på Lykke kommer du att hitta en länk till en forms där du får en önska en app som du vill ta i bruk. Efter att du har gjort en ansökan, ett förslag, kommer det att göras en pedagogisk utvärdering varefter det görs en auditering av Loopi som är ett utomstående företag som granskar alla appar och alla sidor som vi vill använda med minderåriga. Om appen eller sidan godkänns så blir den standardiserad. Vi paketerar den och ser till att den blir installerad. Om den inte genomgår denna auditering så kan den inte användas. Som tumregel kan man säga att är det en gratis app med reklam så kommer den inte att godkännas. Vid ett avslutat arbetsförhållande är det väldigt viktigt att förmannen begär radering av konto och rättigheter via deras servicedesk. Det finns ingen automatik att en persons rättigheter till skivdelningar och olika tjänster avslutas i samband med att en person slutar, utan man måste göra detta manuellt. Detta görs via deras servicedesk. Gå till vasa.tiera.fi och du loggar in via den röda knappen. Och där finns användarrättigheter som en låda i paletten. Och via den så kan du lägga till, ändra eller ta bort rättigheter.
Och avslutningsvis en repetition av de 10 viktigaste punkterna. 1. Du ska aldrig ge ditt lösenord till någon. Ingen ska ha rätt att fråga efter det. Ingen behöver ditt lösenord. Inte ens supporten vet det. Och det enda supporten kan göra det är att nollställa det. Så att det slutar med att du fortfarande är den enda som känner till ditt lösenord. 2. Lämna aldrig din dator olåst när du avlägsnar dig från arbetsstationen. 3. Öppna aldrig eller sen vidare misstänksamma mejl, och vid oklara fall ska du ta kontakt med deras servicedesk för att förhindra en vidare spridning. 4. Sänd aldrig konfidentiell info via Vasa utan att kryptera det. Använd alltid krypterat mail då det ens lite heller viktigt. 5. Känslig information bör lagras i sådana system som är gjorda för den typen av information. Det ska finnas väldigt betungande skäl för att du ska flytta över känslig information från dessa ställen. Det är tänkt att denna känsliga information ska finnas där eftersom det är säkert och tryggt. 6. Sekretessbelagda dokument lagras på skivenheter, inte i molnet. Andra dokument som inte är sekretessbelagda, de kan däremot lagras i OneDrive. Andra molntjänster förutom Microsofts OneDrive är förbjudet. Du kan inte använda Google, Dropbox eller motsvarande. 7. Använd inte andra tjänster än stadens e-posttjänster. Du använder alltså inte Gmail eller andra mail, utan det du ska använda det är EduVasafi eller Vasafi e-posttjänster. Då du arbetar utanför arbetsplatsens nät, det vill säga hemma eller på en arbetsresa eller någonstans som inte är skyddad av arbetsplatsens nätstruktur, så ska du använda Global Protect. Se till att den är aktiverad. 9. Lämna inte gäster oövervakade vid arbetsplatsen. 10. Se till att inte lämna konfidentiella dokument vid ditt skrivbord. Öppna för vem som helst att läsa.